Idag startar rättssaken mot den 50 år gamle mannen som är tilltalt för drapet på sin samboar, 49 år gamle Anne-Kari Bjelland. Drapet skedde natt till första nyttårsdag i familjens hus i Haugesund. 50-åringen står fast vid sin erkännelse. Han nektade straffskyld i 3-4 första lagene och så ändrade han förklaring den 7 januari. Och den har stått på hela vägen och fasthåller den i rätten idag. Beskriver ganska så detaljerat det som sker. Föler att det är på en måte inte han som gör detta, men han vet ju det är han. Ting går närmast på autopilot. Och sen han alltså upp med att ta liv av samboer, skåstrek förlovade, och bränna ner huset. Och det är en stark historia och en stark rättsdag. De tre ungarna till samboarparet var till stede under rättssaken idag. Jag har hört faren tillstå drap på mor, även om det är känt. Tillståelsen var ju inte oväntad, den var varslad. Så det är ju klart att det är tufft att sitta och höra på detaljerna i detta. Hur har det gått för dig? Jag har klart det bra, syns jag. De är väldigt starka och tuffa. De har stött i varandra och de har god stött i övrig familj så är till stede i rätten. Det är ju väldigt speciellt. Hans tre barn sitter på andra sidan och följer med. Och han har ett stort behov för att förklara det verkligen sånt som det. Han har inte tänkt att begå den urätt att han ska lyga med sina barn till stede. Det var ju det han prövde på helt i begynnelsen, men det har han lagt från sig. Så han är dönn ärlig, slik jag uppfattar han. Det är ett stycke mellan saker där den tilltalte lägger kortene på bordet och efter kort tid erkänner straffskyld. Det ger en betydligt kortare rättssak. Hade han nektat straffskyld så hade vi säkert hållit på i 2 veckor här, men han har ju lagt kortene på bordet. Så där är ett eneste stridstema här. Och det han är ju också då tilltalt för misshandling av likkänning som det heter, det har han inte erkänt. Det är ett stycke mellan sådana tillståelsesaker i Norge idag. Ja, han har ikke noen statistikk, men det er helt åpenbart at han tenkte etter å ha bløffet for politiet et par dager, at dette her kan jeg ikke stå ved, jeg kan ikke la mine barn høre dette her, at jeg skal dra henne, altså samboer, enda mer ned i elendigheten. Så dette får jeg ta som det var, og så har han prøvd i alle fall å stå rakrygget senere, men det er jo en aldeles skandal og en tragedie. Det är på en måte en händelse som nästan är helt obegriplig. Det går inte att förstå det. Det gör inte han, det gör inte de sakkyndige, det gör väl inte ägare.